Cecilia, välkommen fram. Tack. Cecilia är universitetslektor, forskare, docent vid psykologiska institutionen på Stockholms universitet. Hon forskar på kopplingarna mellan vår miljö och människors hälsa, kognition, välbefinnande och beteenden. Samt hur vi skapar hållbara miljöer för hållbara människor. Och din presentation heter Gröna och hållbara miljöers betydelse för hälsa och resiliens mot kriser. Varsågod, ordet tack är ditt. Tack så mycket. Tack för den fina presentationen och tack för en jättebra genomgång av Hugo. Det här är ju ett väldigt stort och brett område, men jag ska försöka att göra en liten kort översikt och plocka upp några teman helt enkelt i det här gigantiskt stora området. Nu ska vi se att klicken fungerar också. Yes, det gör det. Ja, så att alla som är här och i allmänhet så tror jag de flesta är väldigt medvetna om att vi har ju en del kriser, som man kan säga. Det finns ju olika typer av kriser, och vissa kriser kallar man också för så, creeping crisis, att det är smygande kriser som utvecklar sig lite och mer och kontinuerligt, som till exempel klimatförändringar, förlorad biologisk mångfald, sådana förändringar som sker över tid, och plötsligt så kommer man fram till en punkt där det blir också mer akuta kriser och katastrofer. Så att det är ju en typ av kris, och sen naturligtvis har vi ju haft pandemin som också kan betecknas som en slags creeping crisis, krypande kris, och sen slog det till. Och sen har vi ju lite andra utmaningar utöver det här med planeten och planetens hälsa och klimat och vår lokala miljö att hantera det, och vår individuella hälsa och folkhälsan helt enkelt. Där generella stora utmaningar är just psykisk ohälsa, depression, ångest, stressrelaterad ohälsa, utmattning med långtidssjukskrivningar och stora kostnader på individ- och samhällsnivå. Och där är ju ofta nyckelbesvär just med kognition, men att fungera och koncentrera sig och minnas mentalt, men också stresskänslighet, trötthet, sömnbesvär och så vidare. Och här är ju ofta, i de här typen av ohälsa, så är ofta, finns det ofta kopplingar då till olika former av överbelastning, psykisk överbelastning, i kombination med bristande återhämtning, inte minst. Fysisk inaktivitet kan vara en riskfaktor också. Och sen andra stora folkhälsoproblem och stora grupper av, det är ju kardiovaskulär ohälsa, också väldigt kopplat till hur vi lever, vår livsstil, och att vi kanske äter lite för gott och åker lite för mycket bil, som Hugo också var inne på. Besvär, muskler och leder, också kopplat till allt för mycket stillasittande och så. Och demens, speciellt med en allt mer åldrande befolkning. Och här är ju då temat som vi zoomar in på nu, det är ju det här med gröna miljöer och naturmiljöer och vad de gör för oss. Dels vilka effekter vi ser på hälsa på olika sätt, kommer jag gå in på. Och sen också betydelsen av det här under pandemin och hur våra vanor och relation till naturen har förändrats under just pandemikrisen, så att säga. Och också just hur viktigt det är med just gröna miljöer och naturens hälsa, så att säga. Och att vi jobbar på den, värnar om den, alltså ställer den i första rummet, eftersom den är helt grundläggande för mänsklig hälsa och naturligtvis också annat djurliv. Men att den ger oss väldigt många så kallade ekosystemtjänster, som vi ofta pratar om. Vi får en massa bra effekter genom att vi har mycket vegetation, till exempel. Så att dels har vi de här mer omedelbara hälsoeffekterna av att vistas i naturmiljöer och gröna miljöer, som vi ofta säger. Men det handlar om naturmiljöer där det finns vegetation och så vidare.
Så att dels har vi flera typer av hälsorelaterade effekter som är mer kanske direkta psykologiska effekter som vi kommer komma in på. Men att det också främjar olika hälsobeteenden som också påverkar vår hälsa. Och sen också att det kan ge ett skydd mot andra typer av skadliga faktorer i vår miljö. Men sen just att grönstrukturen, som vi gärna kallar det lite teknokratiskt, alltså den allmänna vegetationen i våra städer och samhällen, men också i stort större naturområden, att det har en viktig, det är en viktig pusselbit också i klimatförändringar. Dels att hantera, och just det här med resiliens då, att hantera och stå emot de förändringar som sker. Till exempel kraftiga liksom, temperaturreglerande effekter, att det hjälper till att kyla ner. Mycket bättre än air conditioning, att låta träden stå kvar runt byggnader än att hålla på och lägga resurser på air conditioning som kostar massa el och förbrukning och så vidare. Och det är ju den lilla lokala skalan, men också just stort liksom, att naturskogar och så vidare. Vegeterad landyta är bra för att ta upp koldioxid till exempel. Men också för andra typer av kriser och motståndskraft mot till exempel översvämningar och ja, extrema väderhändelser. Och naturligtvis, det här främjar också biologisk mångfald som är ännu en slags kris kan man säga, att förlorad biologisk mångfald. Så att man kan säga gröna miljöer och naturmiljöer på det här sättet är en viktig faktor för flera av våra utmaningar, både på liksom individuell och mer direkt hälsonivå, att det är positivt, men också just för att öka vår motståndskraft och hantering av andra typer av kriser. Och här har vi då naturligtvis, ja, det finns andra processer i vårt samhälle som tävlar med de här ytorna, kan man säga. Med just förtätning, urbanisering, att det byggs mer och mer och det blir fler och fler människor på en mindre yta där det blir mindre och mindre grön yta. Det är en väldigt stor risk för det. Och där behöver vi verkligen få in det här tänket i olika steg i beslutsprocesserna, att verkligen värna om de här miljöerna. Att det är viktigt för vår dels liksom lokala miljö, men också i ett större perspektiv. Och det här kommer då också in på att värna om sådana här miljöer kommer in på flera av FNs hållbarhetsmål också. Att det är viktigt för god hälsa, välbefinnande, det här mer direkta, men också på liksom indirekta effekter. Hållbara städer och samhällen, motståndskraft, men också att ja, människor mår bra där. Ekosystem och biologisk mångfald. Och inte minst bekämpa klimatförändringar eller hantera klimatförändringar. Och en rad andra hållbarhetsmål som det här också kommer in i. Så det är många, många delar som hänger ihop här. Och det här är bara några av dem som är ganska direkt relevanta. Ja, men om vi tittar lite på forskning just kring ja, men, det här med hur vi påverkas av vår miljö som vi är i för stunden eller på lång sikt där vi bor. Och då har vi, kan vi säga att vi har ett kontinuum. Vi har dels ja, men, vild natur, att vistas i vild natur så att säga, till mer urban natur. Parker och träd längs våra gator och så vidare. Och sen har vi då den här väldigt byggda miljön där det finns väldigt lite. Och det vi tenderar att göra då när vi ska beforska sådana här frågor är ju att jämföra ja, men, hur mår man i de olika typerna av miljöerna. Där det finns lite som växer, levande som växer, lite vegetation till mer så att säga. Och det kan handla om kontrollerade experiment, att man testar olika saker innan och efter man har varit i en miljö och jämför hur man påverkas i olika miljöer. Och det vi också gör är att vi tittar på folks boendemiljö och i viss mån också arbetsmiljön runt arbetet. Och lite översiktligt, ja, men det
det man ser i vår och andras forskning, det är ju generellt att man tenderar just de här mer direkta effekterna när man är i naturliga miljöer jämfört med då mer byggda och icke-naturmiljöer. Att man tenderar att prestera bättre kognitivt, alltså mental prestation. Emotionellt välbefinnande ökar, mindre negativa tankar och känslor och mer positiva. Mindre depressiva symptom på sikt, mindre oro, mer stressreduktion, både psykiskt och fysiskt. Och också att faktiskt kvalitet spelar roll, men också dos och mera vistelser tenderar att leda till bättre liksom, hälsa. Men också det här med kvalitet då, att ja, folk föredrar och dras till vissa miljöer som har en högre kvalitet mer, och det tenderar att ge mer positiva effekter. Och inte minst biologisk mångfald i miljö där det är riklig vegetation och vatten till exempel. Ja, men det tenderar att vara sådana miljöer som folk föredrar och dras till väldigt starkt och påverkas positivt av. Och det här kan man ju då tänka sig att det är ganska evolutionärt, att det finns någon slags evolutionär grund i det här då. Vi återkommer till det strax. Och det man kan säga också, just det här med mental prestation, det här gäller ju också barn såväl som vuxna. Att vi ser att barn som vistas mer i naturmiljöer, gröna miljöer eller vegeterade miljöer har tenderat att ha bättre koncentrationsförmåga, mindre besvär med koncentration och även mindre stress. Och likadant bland vuxna så ser vi ganska konsekventa mönster av att man tenderar att prestera bättre, och framförallt då när det gäller mer krävande arbetsuppgifter som kräver vårt arbetsminne och sådär. Där ser vi att man tenderar att få en boost och ökad klarhet, prestera bättre helt enkelt. Ja, och varför tror vi att det är så här? Varför ser vi de här effekterna på olika dimensioner av psykisk hälsa, välbefinnande och funktion? Ja, men det finns ju olika teorier kring det här, och inte minst evolutionära teorier handlar ju om att det här är miljöer som innehåller egentligen de grundläggande resurserna som behövs för vår överlevnad. Mat, vatten, råmaterial och så vidare. Att det är någonting som på sätt och vis, ja, man tror evolutionärt grundat att vi egentligen dras till det här. Och att det är också då att ha det här runt omkring oss har en slags stressreducerande effekt på oss. Och sen finns det mer kognitiva teorier som handlar mer om att det är en kognitiv avkopplande miljö kan man säga. Det är en typ av stimuli som tillåter liksom vissa mentala processer att vila mer så att säga. Och sen har vi naturligtvis andra viktiga aspekter som har att göra med att de här typerna av miljöer tenderar att göra att vi rör oss, vi kommer ut, vi får dagsljus på oss, det främjar sociala aktiviteter och interaktioner, som liksom alla de här delarna är väldigt viktiga för vår hälsa, psykiskt och fysiskt. Och sen det här att det kan skydda mot andra skadliga miljöfaktorer som just buller, reducera buller, luftföroreningar och sen också extrem hetta då vid värmevågor så att säga, värmeböljor. I ett annat forskningsprojekt så har vi tittat på det här med att försöka applicera det här i arbetslivet för att just få in mer av de här återhämtande och positiva effekterna i arbetslivet, i och med att vi ser men också effekter på kognition och kreativitet och så vidare. Så att i ett interaktivt projekt så fick faktiskt i Malmö stad deltagare testa på och vad man kan ta med ut när det passar såklart och så vidare. Och vad som fungerade, vad som inte fungerade. Och hur det påverkade både arbetet och välbefinnande på olika sätt. Och favoritsätt att
arbeta utomhus var just promenadmöten, walk and talk, outdoor office, att man tar med sig kanske telefon eller dator och tar ett samtal eller svarar på mejl utomhus. Men även gruppmöten, när vädret tillåter och så vidare. Men resultaten var i alla fall överlag positiva och väldigt så intressanta på det sättet att man... Dels så såg vi det här klassiska att olika aspekter av välbefinnande och psykisk hälsa påverkades positivt. Men också just att utförandet av arbetet, att man fick liksom andra perspektiv, mer liksom kreativitet, mer energi i arbetet. Men sen också såklart, det här bygger ju på att det finns tillgång på miljöer runt omkring. Och sen så, när vi tittar på folkhälsa och boendemiljö runt hemmet så är det ju då en rad olika liknande positiva effekter vi ser av att ha mer grönska runt hemmet. Och det mäter vi då genom så kallade geografiska informationssystem. Och ja, när vi kommer till pandemin då så ja, det var också en möjlighet att åter connecta så att säga med naturen. Och det gjorde många. Det var en drastisk ökning av att vistas ute i naturen. Där 52% enligt SCB då var ute i skog och mark varje vecka 2021. En drastisk ökning och som verkligen också tyder på hur viktigt det här var som en hälsoresurs under pandemin. När andra aktiviteter, vanliga aktiviteter, var mycket mer begränsade. Och vad betyder det här då för psykisk hälsa? Jo, men dels så såg vi att ju mer man var ute så hade man ju också bättre hälsa på olika sätt. Bättre sömn, mindre depression och oro och så vidare. Och vi såg också just att de förändringar man hade gjort var också kopplat till förändringar i ens psykiska hälsa. Lite kortfattat. Så att sammanfattningsvis så kan man säga att de här gröna miljöerna ger en hel del mer eller mindre direkta effekter på vår hälsa. Olika dimensioner. Och stödjer hälsobeteenden. Men sen har vi de här indirekta effekterna också som kopplar an till också resiliens mot miljörelaterade kriser och miljöstressorer som det här med buller, luftkvalitet, klimatförändringar och så vidare. Så att väldigt viktigt att ta in just i samhällsplanering alla de här ekosystemtjänsterna av gröna miljöer och just vegetation. Att liksom bevara och skydda men också regeneration. Och där man verkligen får passa på det här med förtätningen och att ta in det här i olika beslutsprocesser. Och man pratar om lite andra modeller än att bara förtäta, att liksom jobba mer, bygga ut och fler kärnhet, att det inte finns ett centrum utan man har många små centrum. Och det finns också idéer om ett slags 15 minuters samhälle, att man ska i sitt lilla center ska man kunna nå mat, vård och så vidare, sina liksom core-aktiviteter inom 15 minuter. Och sen jättestora frågan som vi inte går in på här nu, men det är just liksom mer i stort, alltså markanvändningen. Och det gäller både Sverige men inte minst liksom internationellt och globalt, att det är något som verkligen driver också klimatförändringar. Och det bygger ju liksom på just det här med ohållbara konsumtions- och produktionsmönster som tar upp väldigt stora delar av liksom jordens resurser. Och skövling av skogar och så vidare. Yes. Och är man intresserad av att kolla upp lite mer resurser och referenser så kan man göra det. Jag vill slå ett slag för vi har en gratis onlinekurs som handlar just om One Health och pandemiprevention och hantering och just kopplingen mellan naturens så kallade hälsa, djurens välfärd och människors hälsa och just risken för pandemier. One Health heter den, Pandemic Preparedness, Prevention and Response på Coursera. På min hemsida kan man också hitta de här länkarna. Och med det tackar jag för mig för att ni lyssnade.